så att det filmar. Let's go! Hej och välkomna till våran Van Tour. Woho! Spännande ju. Nu har vi gått runt hela morgonen och bäddat och fixat gardiner och för er skull. Ja, så att det blir representabelt här inne. Exakt! Where to begin? Vi köpte den här vanen i april 2022. Ja, det känns sjukt. Ja. Att det är så länge sedan. Det är galet. Vi hade ju bestämt för länge, alltså för flera år sedan. Eller vi har varit ihop i 3 år sedan. 3,5. Ja. Vi hade bestämt alltså ganska tidigt när vi var ihop ändå. Oj. Att någon gång kommer vi vilja köpa en van och bygga om och leva vanlife. Och sen så började vi följa YouTubers som gjorde det och då kände vi att vi måste göra det med. Vad går vi och väntar på liksom? Ja. Och sen så fortsatte vi vänta. Vi hade liksom grejer i livet som var... Men det kändes som att man väntade in rätt tillfälle typ. Och sen en dag så bara... Nu gör vi det bara. Nu börjar vi leta på riktigt. Och då sa du till din pappa att vi letar van. Ja. Och då tog det 3 dagar. Och sen hade vi en till. Ja, han hittade den och föreslog en. Och sen åkte han och jag kollade på den i Göteborg. Och jag ringde ju till dig när jag hoppade in i den här skåpbilen och var nästan lite förtvivlad. Ja, det var inte Du var på rätt jobbet match. och jag sa bara att det kommer aldrig någonsin gå. Nej. Den här är ju 5,40. Men Alltså det kom- alla är ju nästan minst 5,90. Det är 1,5 meter och det är jättemycket i en van. Så när jag var här inne och gick runt här så tänkte jag kunde inte ens föreställa mig hur det skulle kunna få plats Nej. med allt man liksom behöver. Jag kommer ihåg det här från jobbet. Jag kommer ihåg att det var få barn och sånt. Så jag kunde gå och ringa dig och kolla på bilder. Och det slutar med att jag säger att Du det får är fine vilket som du får bestämma. Så sen till slut så skickar du ett sms att vi har blivit med van. Ja. Men i alla fall, det är ju en Fiat Ducato från 2015. Och Yes. hade ju bara gått 4000 mil Ja. när vi köpte den. Då var det en äldre man, en pensionär vid namn Folke, som hade köpt den här och importerat den från Tyskland. Så Ja. den här hade ju varit liksom någon firmabil där nere i en liten stad i södra Tyskland Ja. och bara runt i själva staden liksom. Så den var jättefräsch och så. Och han skulle bygga om den här ju till en van. Ja. Men fick cancer och var då tvungen att prioritera andra saker i livet, sin hälsa till att börja med. Så att då kändes det inte mer än rätt att vi klev in och köpte den här och fullbordade hans mål eller dröm med detta. Och döpte den till just Och döpte Folke. den till just Folke. Så det var lite fint. Så den är jättefräsch. Alltså Ja, den gud, rullar ja. perfekt och har inte varit, vi har inte haft några strul alls. Så det var också skönt eftersom varken du eller jag är bilkunniga. Så sa vi det tidigt, vi vill ändå ha en bil som vi litar på och som känns trygg liksom. Så att vi är jättenöjda måste jag ändå säga. Ja, gud ja. Jag älskar den. Jag med. Och vi sitter ofta när vi åker upp och ner i bergen i Italien och klappar på bilen. Stackars lille Folke. Ja, för att vi är glada att han tar oss framåt och upp. Han är som en riktig bergsget den här. Vi hade ju som plan att bygga bilen på ett halvår. Vi tänkte att det är fullt rimligt att köpa den i april och åka iväg i oktober. Ja, efter Så sommaren liksom. Ja, så vi sa till alla, jag sa på mitt jobb att jag drar i höst. Och sen kom sommaren och vi insåg att vi har bara isolerat i princip. Och så sa jag att nej, men jag kan stanna en termin till på förskolan, men vi åker i januari. Alltså i januari åker vi, så är det bara. Och sen kom vintern och vid årsskiftet så började vi bygga väggarna. Det är sjukt. Så att det blev att vi kom iväg i april året efter. Ja, ett helt år tog det för oss att bygga. Men då ska också tilläggas att vi har under tiden också jobbat heltid och pluggat i perioder. Så jag har verkligen bara byggt bilen på kvällar, helger. Jag har gått upp alltså ett par timmar före jobbet för att måla. Jag och du har ju målat alltså vid 11 på kvällen ibland för att vi ska hinna så mycket som möjligt. Så att, och sen också så här, lite också med, vad heter det, med vår livsstil som, så som vi har det med att din familj är i Falköping, min är Inga, att vi bor liksom, våra familjer på olika platser. Så många helger försvann ju dessutom. Gud, ja. För den här var vi i Falköping, det här var till min familj. Eller så var folk hemma hos oss. Eller så, hostade, så att, festade i år, när man eller... tänker efter nu sen så undrar man ju när fanns egentligen Hur tiden hade vi över byggt för den oss bilen? att Jag lägga på förstår detta. inte. Jag sa ju upp mig i slutet på mars nu i år. Och fram tills vi då skulle åka i slutet på april, då var det 12 timmars arbetspass med vanen. Vi var helt slut. Du grät i duschen. Ja, det fanns till för när jag grät i duschen. Jag var helt förbi alltså. Med jobb och detta och mycket annat liksom. Ja, så att då blev det, just det var det. nära bristningsgränsen här ett tag. Ja, det var det.
Men jäklar vad bra det blev. Ja, efter ett år av blod, svett och tårar så står vi här nu på Slätten i på Italien. slätta i, vad heter det? Toscana. Toscana. Jag vill alltid säga Tuscany. Och bor i en van. Det är sjukt faktiskt. Nu Nu, får vi gärna visa er hur det ser ut här inne. häng med! Välkomna hem till oss. Här är då Folke. Våran fina lilla van. Ska vi börja i köket? Det tycker jag. Det är ju det första man ser när man kommer in. Ikea-kök. Vi valde att köpa såna här, det heter överskåp heter det va? De vanliga skåpen är ju 60 djupa, de här är bara 40. Så vi har gott om space och röra oss här inne. Titta, så mycket plats. Så mycket space. Och vi har med hjälp av en sån här köksdesigner på Ikea så fick vi lite smarta tips och råd och sådär. Bland annat det här skåpet där vi skulle ha våra bestick är 60 brett istället för 60 djup. Så såna här iläggslådor får ändå plats. Skitsmart. Sen så fick den inte riktigt plats. Jag spenderade timmar med att slipa dem ut i kanterna för att den är ju böjd åt fel håll. Sådär. Men det funkar, det går. Här har vi lite andra grejer och sådär. Här har vi våra stekpannor, kastruller och lite köksredskap. Jag blir så glad och pirrig varje gång jag öppnar för jag tycker det är så fint med det gröna och det här varma träet. Jag tycker det är trevligt alltså. Och såna här barnlås har vi på alla våra skåp. Så att saker inte ska flyga ut när vi kör. Funkar superbra. Mer i vårt kök. Vi har den här bänkskivan. Så vi får lite extra yta när vi lagar mat. Fantastisk. Mest använder när vi ska käka frukost. Så vi kan plocka fram alla grejer och sådär när vi fixar och trixar. Den har också slipat. Den har också slipat. Som en galning för den passar inte egentligen från början. Filma här också älskling. När vi skulle skruva upp de här så satte vi dem på fel håll först. Jättefin detalj. Det här kaklet är vi besatta av. Så jäkla roligt att få in lite färg både i det varma träet, detta. Och jag tycker om det så mycket. Och så våran fina spis med mässingdetaljer. Mässing är det vi har kört på här i vanen. Under spisen så har vi våran gasoltub. Vi har en extra gasoltub i garaget ifall det är så att den skulle ta slut. För vi har inte sådana kopplingar som är lätt att fylla på ute i Europa utan vi köpte en extra för att ta med istället. Vi har ju massa space. Big mistake dock. Under den här behöver det vara ett visst antal centimeter där det är fritt. Så vi kapade här och tänkte inte på att vi kapade bort en sån här liten plupp. Så vi har fått Sikaflexa fast den här. Så det här skåpet får man vara lite försiktig med. Anyway, om vi fortsätter åt den här delen i köket så har vi rinnande vatten. Vi har satt på en sån här för att spara på vattenförbrukningen. 80-90% vatten sparar den här in. Det är helt otroligt. Men då blir det lite delayed så här. Men det får man stå ut med. Allt detta från Ikea också. Det här vackra handfatet. Super opraktiskt. Men så himla fint. Det har vi beställt från Marocko på Etsy. Jättetrevlig kille. Vi kanske kan länka hans butik i beskrivningen tänker jag. Första gången som vi beställde detta, ja för vi har fått göra det 2 gånger, så kom den här hem i 1000 bitar. Och först så hade det dratt ut på tiden innan det kom för han väntade på att få hem frigolit för att han skulle kunna packa det säkert. Så då skickade han med ett par muggar som förlåt typ. Men det hjälpte ju inte med frigoliten för att den gick sönder ändå. Då skickade han den på nytt och då fick vi med den här gratis som ska passa. Den var det tandkräm på. Och så fick vi även en liten skål. Men andra gången kom den hel i alla fall. Jag tror vi har film på det vi ska öppna den för då hade han paketerat den som 17. Alltså han hade spikat i en trälåda för att de inte i custom skulle öppna upp paketet och förstöra hans paketering. Under handfatet och kranen
så har vi då en gråvattentank. Vi har till och från varit jättesugna på att vi skulle vilja ha gråvattentanken under eller bara att slangen går rätt ut. För det skulle spara så himla mycket plats här. Men än så länge så funkar det för oss. Så här stänger man av och på våran vattenpump. Väldigt high tech. Vi har soptunna, gråvattentanken. Här har vi lite annat grejs. Den här brukar vi ställa fram när vi står parkerade någonstans. Här brukar vi hänga våran kökshandduk. Just nu hänger den ut och torkar. Och även här har vi såna här superbra lås. Bredvid har vi vårt minsta lilla skåp. Och så vi har ju tryck öppna på alla för att vi ska slippa ha handtag som vi slår i med höfterna och sånt där och som är i vägen. Längst upp har vi lite allt i allo-hylla. Lite ljus och sånt där. Vi har coronatest ifall vi skulle behöva det. Lite extra disktrasor. Här har vi en fläkt. Här har vi våran apotekshylla. Här är lite saker som man gärna vill ha nära till hands. I den här har vi plockat ut våra favoriter ur den här lådan för att vi ska slippa plocka ut och in den hela tiden. Och längst ner har vi handdukshyllan. Så det var köksdelen. Sen den här hör väl också till köket. Jag tror det. Vårt kylskåp. En nackdel är att kylskåpet står på vårt ursprungsgolv som vi utgått ifrån när vi har byggt värnen. Vårt vanliga golv är lite för högt upp. Det går att öppna men vi måste flytta på den här varje gång. Och så öppnar vi och så skrapar den i här. Men den funkar. I like it a lot. Så här är våran kyl. 70 eller 90? Jag minns aldrig detta. 90 liter där. Och vi har ett frysfack. Har ni en sån här kyl så vet ni att den här är precis klappkass. Vrider man upp styrkan på kylen så att det är kallt här inne, då fryser grejerna här i kylen. Så att vi använder bara den till att ha is till typ drinkar och sånt. Men annars så får vi plats med så mycket grejer. Mycket roliga saker. De här tycker jag har gjort mycket i vårt liv. Mm. Så att inte små saker ramlar runt in i kylskåpet. När man kör så de kan man bygga på varandra och de ligger still. Tänk när vi hade ägg som ramlade ur och grejer och det var ägg i hela skåpet. Yep. Inte kul. Så får man lägga tillbaka den här lite fint. Vart ska vi nu? Skafferiet kanske? Det här är nog ett av de bästa jag har gjort i hela världen tror jag. Ja, som många reagerar på. Ja, ni ser ju hur djupt det här skåpet är. Och det känns inte som att det tar så mycket plats. Det känns som att det bara är en vägg. Tills man öppnar och ser allt det här. Och då är det inte ens fullt just nu. Vi har plats med så jäkla mycket grejer. Här har vi te, här har vi vattenkokare. Vi har en blender, har vi uppgraderat till nu i världen. Lite limoncello från San Marino. Här är egentligen vårt snackskåp, men det har också blivit lite everything. Frukt, dricka, frukostgrejer. Ja, precis. Ja, det är verkligen lite allt möjligt. Pasta är där inne och ris och sådär. Här är bakhyllan. Men det finns också lite vin och sånt där. Man får ställa saker där på plats. Vi brukar bara kasta in grejer typ. Här har vi lite kryddor och sånt. Och här nere är allt i allo. Alkohol. Här är vin ifrån vinprovningen. Juicepaket. Flingor. Och så vidare. Och så vidare. Och så vidare. För att säkra upp det här skåpet så har vi dels har vi magneter hela vägen. Och den här. Och det håller sig. 100%. Ja, och det håller sig faktiskt helt okej med magneterna med. För vi har glömt den här ibland. Så jag har fått ställa mig upp i sätet i fram när vi har varit ute på motorvägen och klicka i. Men ja, vi har den också. Och det känns väldigt tryggt och bra. Kryddhylla har vi. Också från Ikea. Här har vi modifierat den och satt upp såna här krokar. Här i har vi ju de här magneterna till... Är det så att man har låst så här så går det inte att öppna. Tar man en magnet. Cool. Otroligt! Vi har även nyckeln till kylskåpet, nyckeln till bilen och en handduk när vi ska tvätta händerna, torka händerna. Här älskling har vi vår fruktkorg, vår frukthammock. Också mistake, vi har hängt den alldeles för nära väggen. Så när vi kör så slår frukterna i här. Bananer mosas och äpplen blir bruna i kanterna. Ändå helt okej, den är väldigt, väldigt söt. Wifi har vi uppgraderat till. Superbra, så jäkla gött. Du som jobbar på vägen och sådär och när vi vill kolla på YouTube och sånt. Sen köper vi simkort till de länderna vi är i. Vi har ju lärt oss att, vad heter det? När man har Roaming. internet
Ja, så använder man roaming utomlands mer än i Sverige under en viss period så hör de av sig bara hallå. Ni får inte konkurrera med andra länder. Nu blir det avstyrt, varför det? Typ. Så att vi försöker använda wifi i del. Så att vi inte ska åka dit på det. Här har vi elstation. 230 uttag, 12 volts uttag. Här har vi lampor. Lite fler finesser här i vår lilla värld då. Vi har vårt bord här. Som vi nästan aldrig använder. Det vi använder den till är när vi sitter och kollar på TV och vi ställer ner typ snacks och dricka här. Ja. Men man kan om man vill sitta här och jobba. Ja. Också mässingdetalj. Riktigt. Mässing. Här i ska vi se om vi kan plocka undan lite grejer här. Det är inte bara en pall utan det är även lite storage space. Jättemycket storage space. Så här ligger lite böcker och sånt. Det är lite böcker. Jag tror att du har typ 15 böcker i din låda under den här. Den här då. Astunga kudden. Här har du lite hoodies och sånt. Det är ju det största lifehacket. Både i Vans och om man ska ut och resa. Packa i era kuddar för guds skull. Den är jättetung i vägen och jobbig men det är superbra space. Lite spegel. En spegel har vi där med. Gorgeous. Den här spegeln var den enda spegeln vi hade när vi åkte nu sist. Så att vi uppgraderade och köpte den här också. Så man liksom kan plocka fram den lite smidigt. Och jag fick någonting i ögat. Nej. Vilken tror att jag hade en spegel. Okej, här är då våran säng. Bästa sängen. Vår otroliga 1,20 säng. Som folk inte fattar hur vi överlever med. Men under vårt 3,5 års långa förhållande så har vi endast sovit i en 1,20 säng. Men här inne så blir den jättestor. Den känns väldigt stor faktiskt. Och här är då mina kläder. Och den kudden slänger vi ner på golvet när vi ska sova. Och så lägger vi upp dem igen. Det är mycket så när man bor i van. Att man flyttar grejer fram när man är här inne. Upp ifrån golvet i sängen. Ner från sängen. Och när man ska åka så flyttar man saker från fram tillbaka. Men det är lite Gud för rap. Så här brukar vi ligga på morgonen och så när jag har vaknat så öppnar du upp i bak. Jag säger när jag har vaknat för jag vaknar alltid sist. Och jag ligger ytterst för att... Ja. Dels så är vanen som smalast här i mitten. För det är balkar som går på båda sidorna. Och väggarna lutar lite utåt då. Så därför är ytterst, där är det längre space mellan väggarna. Så att jag tror att det skiljer minst 5 cm från den sidan till den sidan. Sen har vi också byggt extra hålrum in här. Och det är för din skull. För att du ska få plats i våran säng. Och det får jag. Här är också något som vi inte blir färdiga med. Vi köpte jättefina hörnlistor men de var för djupa. Så det blev ingen med det så sket vi det. Och nu är det som det är. Och anledningen då till att sängen är så här hög. Det är för att vi ville absolut ha våran kyl här för att inte ta bort något space från köket. Plus då att vi ville ha ett bord här så att det blev den här höjden på sängen helt enkelt. Och det är lite som ett träningspass och klättra upp och klättra ner. Vill du klättra upp? Men det går att sitta i sängen. Du kan. Jag kan. Du kan inte sitta i sängen, nej. Just det. Men det känns som att man är på ett loft typ. När man har klättrat upp hit. Det känns som att det är 2 olika rum nästan. Och det är perfekt när jag sitter och redigerar för då sitter jag och redigerar och sen så får jag bara köra med Erik så får han ge mig dricka och snacks och ta hand om mig. Här har vi lilla skåpet som jag döpte till. Här inne har vi lite elektronik stuff. Hörlurar, laddare, högtalare. Här har jag mitt smink. Här har jag hårprylar. På den här sidan så har vi våra garderober. Och som sagt så har vi våra hoodies och sånt i kuddarna. Jag har även mina långbyxor i kuddarna för att spara lite plats. Så vi behöver inte mer space än så här. Där är din garderob och här är min garderob. Perfekt. Vi hade sån jäkla tur med för man kan köpa såna här kit på Ikea. Och den största av de här får precis plats i ramen som är här. Men jag rekommenderar om ni ska göra likadant att mäta. På den här sidan så har Erik en liten extra grej. Eftersom att han sover på sidan längst bort och jag sover längst så har han en liten korg här. Där du lägger ditt typ Lypsyl, glasögonen och mobilen så att du kan underhålla dig själv. Hörlurar, ja. Så du kan underhålla dig själv medan jag sover färdigt.
Nu låter det som att jag sover jättelänge. Vi snackar liksom max 20-30 minuter. Ja, det är inte länge. Alltså. Och det är tidigt på morgonen. Så det låter mycket mer drastiskt än vad det är. Det är också en sån dimmer. Ja, en till dimmer. För vi har delat upp så att de här 2 lamporna som är över sängen, de är sin egen. Dels så tycker jag att det är mysigt att vi kan släcka där borta och bara ha tänt här. Och går någon av oss upp på toaletten så är det smidigt bara kunna tända där borta och inte blända den som ligger här och försöker sova. För den är ju kopplad till alla här bak, inklusive den inne på toan. Här uppe har vi en jäkla massa space. Och för att det inte bara ska kastas runt massa grejer så har vi köpt såna här korgar. Dollarstore, superbra, jättegulliga. Satt upp med en spiralgardins tjofräs. Så plockar man ner de här. Här har vi badkläder till exempel. Din necessär står där, vi har lite toapapper. Här har du lite böcker, dagbok och plugg och sånt där. Fläkten har vi här. Det går att blåsa in luft. Det finns även en polar control. Har vi provat den? Ja, men jag vet inte om den gör någon skillnad. Nej, jag tror inte. Och det går att blåsa ut luft. Ska vi köra vår toalett? Vill ingen? Här har vi en gardinskena. Supersmidigt, I like it a lot. Så där har vi toaletten i alla fall. Ja, och vi har sagt det flera gånger att det känns på något konstigt sätt som att vi har gjort ett rum i rummet gör så att världen känns större. Jag vet inte hur det är möjligt. Lite hylla här har vi. Jag har min borste, det är mest jag som använder den här hyllan. En krok har vi hängt upp här så vi kan hänga upp blöta handdukar och sånt. Just nu hänger det necessär här. Toaletten är en separat. Så att man gör nummer 1 och nummer 2 i 2 olika hål. Skisset går till en tank som man bara tömmer och bajset hamnar i en påse i en hink. Och så lägger vi sen på lite spån. Och det är luktfritt. Jag fattar inte hur det är möjligt men det luktar ingenting i princip. Och det är gott om space. Så här inne kan man sitta. Utan problem. Vi har uppgraderat till en sån här hållare. Jag tror det är första videon när vi är i Nynäshamn. Så började jag prata om det här med vardagslyx och sånt. Kommer du ihåg det? Min poäng med hela den grejen, och vi kom aldrig dit, jag tänkte på efter flera gånger, var så här, det jag ville komma till var att när jag gick på toa någon dag där liksom, så var jag så överväldigad av tacksamhet för den. Jag var jätteglad. Det var sån lyx, för förut var ju toalettrullen i den korgen med flis eller spån. Men att ha den där och bara kunna dra som när man är hemma, det var otroligt. Så det var min poäng i alla fall i första videon med allt det där om att man ger upp mycket vardagslyx. Vi har skruvat upp en tandborsthållare och det är också så jäkla smidigt att ha en upphängd tycker jag. Vi har byggt hylla här på insidan av väggen. Så där har vi lite våtservetter, solkräm och vi har en hylla längst ner också där vi ställer shampoo och sånt. Här inne har vi också längst upp en, alltså jag vill ju säga brandvarnare fast det är inte bara en brandvarnare. Det är en varnare för rök, gasol, koldioxid är det väl? Ja, och typ narkos. Allt i allo. Allt i allo. Så vi har en här uppe för rök som stiger uppåt. Och vi har en där nere också för att gasol sjunker neråt. Så man ska ha en uppe och en nere. Här inne har vi även en brandfilt och en brandsläckare. Och tänker, alltså jag har typ glömt bort att de finns där. Jag tror att vi skulle komma ihåg det om någonting hände. Hoppas jag. Där vi byggde toaletten, det är också otroligt med att bygga sin egen van. För vi har ju byggt toaletten helt efter dina mått. Vi ställde in toaletten så fick du sitta här. Och så fick vi mäta ungefär hur mycket axelbredd du behövde. Och så fick du sätta ner fötterna på golvet. Så mätte vi ungefär hur mycket fotspace du behövde. Och det blev skitbra. Sen har vi en liten, vad ska man säga, liten god sak. Jag vet inte. Vi har i alla fall en karta på insidan av den här dörren. Ja, den är jättefin. Och så är det liksom så här färgerna matchar till vanen med det gröna och det vita och så liksom. Och åtminstone 2-3 gånger har ju Malin och jag stått där och borstat tänderna. Så står man så här och kollar, vi älskar ju kartor och geografi och allt sånt liksom. Står vi och borstar tänderna och kikade och så börjar man prata och man okej, men vi kan åka dit och sen dit. Och så la upp massa planer. Så vi har ju alltså ändrat vår ursprungliga plan åtminstone 2-3 gånger. Genom att bara stå exempel och borsta tänderna och kika på kartan. Så den här är jättemysig. Och gasolen med, så har vi ett hål där bak i skåpet med ett rör ner under liksom ett hål i golvet. Så att skulle det läcka gasol så åker det ut ur bilen. Sen är det nog inte mycket mer att säga om det här inne. Ska vi kolla där fram. Ska vi flytta på lite grejer då. Men vi tar ut det, lägger in det här, kikar där. Och sen kollar vi garaget som ändå är också väldigt stort jämfört med många andra vans. Med tanke på att sängen är så hög.
Här spenderar vi också väldigt många timmar när vi är ute och reser. Så vi har fixat lite så här fint tyg har du fixat. Du och din mamma. Det är egentligen filtar från Rusta, va? Ja, det är det. Det var ju hål i sätena från början. Så att här är det ändå väldigt härligt att sitta när vi kör. Men vi har ju också väldigt mycket saker här. Det är alltid från liksom kettlebell. Så har vi ofta vår dusch här som är fylld med vatten. Redo för att tas ut och värmas upp och duschas med. Vi har lite mölki. Lite sådana här vristvikter. Blomma. Och så är det även en hel del saker under sätena. Så här har vi alltid från skor. Till en lite sån Ikea-förvaring med underställ och mössor och grejer. Så det har vi inte behövt använda än. Följ med, vi springer runt. Här har vi faktiskt massa saker kommer på nu. Så vi har bland annat en piltavla. Vi har inte hunnit köra så mycket alls, men vi har i alla fall en piltavla. Sen har vi här bakom såna här yoga- och träningsmattor. Så har vi även en sån liten duschmatta eller så liksom som är i träribber. Så man kan stå på det så man inte blir smutsig på fötterna. Och längst ner så har vi en stor matta som man kan lägga ut utomhus. Och sen har vi löst en liten, kommer lite närmare här. En liten krok här på den träväggen så har vi våra kepsar. Så vi kollar garaget. Tada! Här får det plats. Alltså så galet mycket saker och vi har långt ifrån utnyttjat allting liksom. Men här har vi i alla fall bord och stolar. Vi har 2 stycken såna här elskotrar. Massa lådor här bak med diverse grejer. Vi har vattenslang för vatten. Här lite blandade grejer, verktyg och lim och allt möjligt. Här lite med elektronik. Solskydd, toapapper. Där bak har vi några påsar med sånt spån, flis för toaletten. Gasoltuben, volleyboll, vatten. Och så det viktigaste av allt. Lite orange eller lemon soda. Regnjackor. Vi har, vad heter det? Gummistövlar. Och såna här simskor eller så liksom som är med i havet. Och badar. Här fyller vi på vattnet med då. Vårt vattensystem i sig. Det var jag det var mest nojig för när vi gjorde vår van. Vi hade massa skräckhistorier från folk som alltså, alla hade haft läckor och så hade vi testade i början. Vi testade 3-4 gånger tror jag och hade små läckage liksom. Men sen har vi lyckats tror jag för det har inte varit en läcka alls och vi har inte haft något problem alls och sen har jag tagit något till. För det är det sista man vill. Men vi har i alla fall en 70 liters vattentank och så har vi gjort lite hemmabygge så att man kan se hur mycket vatten vi har i och här fyller vi på. Så man bara öppnar upp den, stoppar i vattenslang i pistolen och skjuter in vatten och så åker det genom röret in i vattentanken och så fylls det på här liksom. Vattenpump, ackumulator för att få ett jämnt tryck och det är egentligen det. Så har vi en stege bak med, de har inte behövt använda än, men det är ju för att kunna komma åt solcellerna på taket. För det har vi också. Vi har ju 2 stycken solceller. Nu har jag inte det i huvudet hur stora de är eller så. Men jag tror en är på 150 och en är på 115. Men solcellerna är inga problem alls. Utan det ger oss allt vi behöver när det kommer till el. Och här har vi då vår elstation. Och det här är ju egentligen det enda där vi verkligen har tagit in någon annan för att hjälpa oss just denna biten. Att koppla ihop just elsystemet här bak. Det får man väl säga att det var värt det. Den lilla pengen. För han har satt ihop allt det här. Och sen har vi kopplat ihop allting här inne och så liksom. Det mesta. Men just systemet här med inverter, PPT för solcellerna. Och så har vi en sån DC-DC-laddare. Så när vi kör med så laddar vi även vårt bordelsbatteri då som sitter här i detta lilla huset. Det ser som jag minns det med. Vad är det vi har? 150 tror jag. Ja, 150 ampere-timmar. Så återigen, vår el är ju också magisk. Vi behöver liksom aldrig fylla på. Vi har alla problem med det. För är det ingen sol, då kör vi. Och skulle inte det funka eller inte räcka så tar vi in på en camping. För då har vi även på sidan här som man kan ladda med landström. Så då bara pluggar man in det här. Så. Glömde vi något nu eller ni undrar något mer så får ni kommentera det här under. Så flikar vi in det i en video framöver. Men vi tror att vi får med allting vi tänkte nu. Jag tror det. Och om det är så att ni är intresserade av att se vårt vanbygge. Jag hade en tanke om att vi skulle vlogga ifrån vanbygget också. Men det blev inget med det. Men allting finns på våran Instagram. På stories. Efter kategorier, upp i händelser. Det är bara att gå in och kika där om ni är sugna. Så följ oss där på Lost Sweets. Exakt. Så finns det så att det finns massa material där från tidigare. Och sen har vi även gammalt material från när vi byggde. Så att finns det intresse framöver så får vi alltså då klipper du ihop. Då löser vi någonting från vårt vanbygge liksom. För framförallt tänker jag för en själv vet ju när vi byggde våran van hur hjälpsamt det var på YouTube att se hur andra gjorde grejer liksom. Så att det är typ det jag tänker på om vi ska lägga upp det för att andra som vill bygga van framåt och som vill ha lite tips och tricks och hjälp
kan se lite hur vi valde att göra. Se vad vi gjorde fel, vad vi gjorde på bra sätt och inte. Så man kan få lite tips på det. Så det är en lång lista affärer att göra nu. Kommentera om ni vill se från vanbygget. Följ oss på Instagram. Kommentera om ni har några frågor om oss inför våran presentationsvideo. Följ oss på YouTube. Gilla, dela. Följ oss på Instagram. Vi har egna Instagrams med. Ja. Så får ni göra det så bra till nästa gång. Gud ja. Hejdå! Hejdå!